Gå runt, snurra helt, bra. Stoppa höften, Kan du ta nord-syd? Hans ben är i vägen hela tiden, nord-syd. Förbi benen och gå nord-syd. Jag orkar inte smälla när jag ska. Nu ska jag bara bli... Du stoppar höften. Titta i taget. Titta upp. Där ja. Du är stark. Ställ ut. Döda en arm. Håll in. Kom igen nu, det är bra. Han jobbar på en styrka stil. Det betyder att du måste vara mer teknisk. Kom igen. Då tar vi knät där och så pressar du förbi där. Ja, bakåt och förbi. Där igen, ner. Bra. Ja. Efter svepet. Håll i den. Upp där. Ja. Han som gick på ner. Kom igen nu, Stevie. Stapla honom. Kom igen. Bra, Klippa. Stapla, kom igen nu. Höger arm. Kliv över. Ta ner nu. Kliv över. Där ja. Så, nu. Sträck på dig. Han kan inte. Där ja. Ut med armen. Där, nu. Ryggen. Du fick ingenting. Fortsätt. Ta en position. Hans rygg. Kom igen nu. Ta ryggen. Låt han inte få position här. Så ja, så. Helt riktigt, Stevie. Helt riktigt. Där. Riktigt bra. Nu, in med hookarna. Nu. In med hooken. Lite till. Upp med huvudet. Ta bältet och jobba bakåt. Bra. Ja, Stevie. Tack för info. Jag var bak. 20 kvar. Du måste börja göra något. Där, jag tar bältet och jobbar bakåt. Akta, klättra upp med det. Bra där, så börjar du jobba det. Där ja. Ner med knät och gå runt. Där ja! Nord-syd. Dra ut det där. Stackan. Slipp bort den nu bara. Stackan. Där, bra. Ta benen Rasmus. Han korsar benen Rasmus. Ta hans ben. Jag får en till miljoner. Kom igen. Och det är helt lika nu. Han korsar benen Rasmus. Ta hans ben. Typ 3 minuter kvar. Upp. Upp, Klippa, upp! Bra! Bra, nu tar han! Kör! Klipp på! Driv på! Rakt! Du kastar honom vidare! Ta tag i benet och driv! Klippa, han leder med en fördel nu. Muskla lite nu! Ta tag och öppna upp där för mittrinnerna.